Välkommen fram. Håller den nära munnen. Tack. Ja, det ser ju trevligt ut detta. Ja, det är en bra början. Känner du dig helt nöjd? Jag tycker det har gått som jag ville idag faktiskt. Ja. Det är ju så extremt många saker på tallriken, så det är extremt många saker som kan gå fel. Vad är det som kunde, var du mest orolig för som kunde gå fel? Det kan ju vara små saker, alltså små saker som blir stora grejer liksom. Hade man haft otur att säg, bränna såsen eller vad som helst, det kan ju vara sånt som vanligtvis inte händer. Ja, jag menar en kock i din kaliber, du bränner ut såsen direkt. Men du har lite små grejer här som, nu ska jag bara peta undan. Jag tittade när du gjorde mise en place innan. Den där lilla rackan. Den där ja. Ja, den är lite pillig. Ja, den har du ner mycket tid på. Ja. Den kanske man bara tar i en sån. Den är lite som man ska äta den i en tugga. Ja, det får du inte göra, Rickard. Jag måste ha halva. Jag vet. Det är en liten krondelspicklad morot. Så jag har centrifugerat morötter och fått en juice. Och sen har jag gjort en 1-1-2 lag på själva morotsjuicen. Och kokat med krondill och lite vanlig dill. Fan. Och så då lagt den i den här cylindern så det lite ser ut som den växer upp ur själva gelén eller vad man nu ska kalla den. Väldigt behagligt. Med en väldigt fräsch, härlig till feta kalvbräss och en fet kind då. Precis, och just balansen mellan syran och sötman. Ja. Kalvbräss är ju en av mina favoriter kan man ju lugnt säga. Så att, och det är väl lite tanken det här med det är en dillveloté och tillsammans med ättiksmajonäsen så får man ju den klassiska sötsura dillsåsen. Men vad är det för grund i? Det är i kinden som jag har tryckkokat då. Och så är det ju buljongen från kinden. Är det bara dill du har mixat med sen eller? Ja, dill och så har jag haft med lite krondill när jag kokat grunden. Och i den lilla rullen där får du berätta om? Ja, jag har använt mig av en sån här asiatisk kan man väl säga potatis eller svarv. Så jag har svarvat ut typ långa lasagneplattor med potatis och morötter. Mm. Och så varvat den med den grönärtskräm och morötter. Och rullat ihop till en, vanligtvis blir ju alla terrinne i fyrkantigt format så. Blir lite annorlunda att göra den runt istället. Ja, återigen alltså det är extremt hög nivå på tävlingen och det visar sig inte minst här heller. Så det är bara så här grattis till ett fint resultat. Jättefina smaker. Bra balanser mellan syra och sötma och jättefina färger och kul med lite blandade detaljer och lite tänk kring uppläggningen av den här lilla sista terrinen där. Varför valde du att göra en travestering på kalvdill? Jag tror från första början, jag har alltid jobbat med filé hela tiden. Jag har alltid varit kyckling eller torskrygga och sånt. Det var lite kul att få göra någonting med två lite fulare bitar. Ja. Kind och bräst är ju fantastiskt gott och långkok och det följer sig naturligt och just med ättika och kalv och så blev det lite så. Men där kan man ju säga liksom här är lite opposites attract här för att kinden har väl aldrig varit någon speciell lyxdetalj. Nej. Förrän nu då på senaste 7-8 åren. Men däremot har ju kalvbräst alltid varit en delikatess. Mm. Om man nu använder den och tillagar den på rätt sätt. Vilket du har gjort här tycker jag. Härligt. Mjäll, mjuk, mör. Definitivt, jag tycker smakerna sitter där och balansen är härlig. Och det som är det svåra i en sån här tävling, det är 24 stycken semifinalister. Det finns olika stilar, inriktningar, huvudingredienser. Vi har sett allt från bläckfisk till vildand, abborrar, häst. Det har ju varit jättehärliga inslag. Och så juryn har ju ett tungt arbete när de ska sitta och bedöma så här god mat och sätta de här små poängen. Och det är ju nyanserna i maten och kombinationerna som avgör då ju. Mm. Jättehärlig mat. Det är bara till hålla tummarna nu och vänta lite. Tack så mycket. Grattis, bra jobbat. En applåd.